Ekobrottsmyndigheten är en specialistmyndighet inom åklagarväsendet som har ett särskilt uppdrag att utreda och lagföra ekonomiska brott. Den vanligaste typen av brott som vi handlägger är skattebrott och bokföringsbrott och andra konkursrelaterade brott. Vi handlägger också EU-bedrägerier. Ett viktigt fokus för myndigheten nu är också att handlägga brott som begås på finansmarknaderna. Den 1 januari 2012 så startade Ekobrottsmyndigheten Finansmarknadskammaren. Och på Finansmarknadskammaren utreder vi och åtalar vi finansmarknadsbrott. Ett finansmarknadsbrott är dels otillbörlig marknadspåverkan eller marknadsmanipulation. Någon försöker lura andra att en aktie är mer värd än vad den egentligen är. Och det kan man göra till exempel genom att köpa och sälja aktier till ett högre pris än vad någon senast har betalt för den. Sen är det också insiderbrott och det innebär att man har hemlig information om ett bolag som är kurspåverkande och köper eller säljer aktier i det bolaget. Och slutligen så är det svindlerier och det kan till exempel vara att man manipulerar siffrorna i en årsredovisning för att det ska se ut som om det här bolaget är mer värt än vad det egentligen är. Och det gör man för att lura andra att till exempel köpa aktier i det här bolaget. Vi har nyligen haft ett ärende här som gällde grov organiserad brottslighet där ett bolag har fått ut ungefär 2,3 miljoner i rotavdragspengar från Skatteverket. Problemet var bara att det har inte utförts några sådana arbeten. Och det visade sig att en av personerna som var inblandad i detta tillhör en känd kriminell organisation i Stockholmsområdet. Och för att kunna utföra det här så var man nere på ganska detaljerad nivå. Man var och grävde i folks brevlådor för att få tag på papperna från Skatteverket så att det inte skulle uppdagas vad man höll på med. Utredningen blev väldigt framgångsrik. Man gjorde det här i samarbete med Skatteverket, med länskriminalpolisen, med särskilda aktionsgrupper inom polisen, med Bolagsverket, med Statens kriminaltekniska laboratorium. Och i tingsrätten så gick det väldigt bra. 12 och ett halvt år fick huvudmännen tillsammans och de blev återbetalningsskyldiga för de här pengarna som de hade stulit. Men EBM är ju en väldigt speciell konstruktion, för vi är ju en åklagarmyndighet, men vi har ju också den polisiära utredningsverksamheten och underrättelseverksamheten under samma tak. Så vi har ju verkligen möjlighet att ta ett helhetsgrepp på den ekonomiska brottsligheten. Och det tycker jag är otroligt motiverande ur ett samhällsnyttoperspektiv, att vi har liksom alla de här olika verksamheterna inom vår egen myndighet. Sen så är vi ju en specialistmyndighet och alla som jobbar här är ju specialister på ekobrott. Vi har åklagare och poliser och analytiker och revisorer för att nämna några. De här olika specialisterna jobbar ju tillsammans i team i den operativa verksamheten. Och det ger ju en väldigt dynamisk arbetsmiljö att de har möjlighet att lära väldigt mycket olika saker av varandra. Sen är vi också en väldigt ny myndighet. Det nationella ansvaret har vi bara haft sedan 1 juli 2013. Så jag skulle säga att vi präglas väldigt mycket av en nybyggaranda i stor utsträckning. Det finns verkligen stora möjligheter att vara med och påverka.